85 poäng. Det här betyder att vinnaren av Melodifestivalen 2023 är Loreen med Tattoo. Jag bär dig om du så behövs, jag har gjort det förr. Kom häng. Jag vet, jag är också barfota. Kom hit. Är du redo? Publiken, är ni redo? Vinnaren av Melodifestivalen 2023 och vår representant i Eurovision Song Contest är Loreen! Upp i luften, Loreen! Upp i luften! Loreen är alltså vår vinnare av Melodifestivalen 2023. Marcus och Martinus hamnade på andra plats och Smash Into Pieces på en hedrande tredje plats. Stort tack till alla som har tävlat ikväll och ett extra stort grattis till Loreen som alltså går segrande med 177 poäng. Jag gör det nu. Upp i fötterna. Jag håller på att torka av Loreens fötter. Det är mycket halt här. Du måste snart köra sin låt igen. Det får inte vara halt. Nej, det får inte vara halt. Du är min fötterna. Oh my god! Jag är så tacksam. Och jag är tacksam för dig. Jag är så tacksam till det svenska folket och jag lovar att jag kommer göra mitt absolut yttersta. Jag vet inte om de känner varandra, men han är jätteglad för Loreen. Och det är jag också! Alla skriker. Loreen skriker, jag skriker och snart är det dags för dig att köra din låt igen. Ska jag köra låt igen? Ja, gå upp och förbered dig. Ja, och det tar ett tag här att rigga scenen för Loreens framträdande. Det är ju de här som vi internt kallar för hamburgerbröden. Ska få still. Jag har konfetti på hemliga ställen. Alltså. Jag har också fastnat överallt. Jag vet, jag har konfetti på vi pratar inte om dig. Nej, vi behöver inte prata om det. Nej, men det tar lite tid att rigga scenen här. Alla ska ju såklart få höra Loreens framträdande en gång till. Det som vi nu alltså skickar till Liverpool i maj. Vad spännande. Ska du dit bara? Nej, jag ska inte dit, men jag kommer att kolla hemma och vet vad jag känner. Nej, vad känner du? Men jag känner så varje år, men jag känner så här, vi kommer vinna detta. Vi kommer ta hem det. Nej, vi kommer ta hem det igen. Det är så himla härlig känsla. Det är underbar känsla och det är också så här att det är ju, ja men det är mycket så fixat, det är mycket rök. Alltså, jag ska bara skicka med till folk i England nu att börja förbereda. För att det krävs 10-20 personer. Det väger ju flera ton. Den här riggen. Grejen var när jag och Jesper först såg den här riggen tänkte vi det är farligt. Det kan bli farligt. Det kan bli farligt om man känner att det blir ett risktillägg. Det är alltså 11 år sedan sist Loreen tog hem hela kalaset så att säga. Just det, med Euphoria. Ja, och det ser vi fram emot en repris. En sån repris vill man ha. Precis, och om hon vinner, då betyder det att då är det ju Eurovision i Sverige nästa år. Hoppas de ringer till oss. Och nu tjuvkikar jag lite på scenen och hon börjar lägga sig så fint här. Just det. Publiken, är ni redo? Publiken är redo. Du och jag är nästan redo. Rökmaskinen är igång. Rökmaskinen är igång. Titta, nu går de och gasar. Eller det säger vi inte. Utan nu går de och lägger rök. Det är de som och jag och Jesper, vi kommer att checka ut alldeles strax. Precis.
Det kommer bli härligt för oss att vara lite lediga. Men också så kommer det vara lite tråkigt. Nej, jag att vet. Inte få skoja med dig varje lördag. Jag kommer sakna dig lite. Jag vill säga tack för att jag har fått göra detta med dig. Men vad gulligt. Och tack till dig, Jesper. Och vi båda vill säga tack till alla era hemma som har tittat, röstat och engagerat er. Utan er är Mello ingenting. Absolut inte. Det har varit en ära att hänga med er alla de här 6 veckorna. Men än är ju festen inte över. Efter att vi har hört vinnaren igen så kommer ju efterfesten med Linda Bengtzing att ta över här. Men först tycker jag en stor applåd för Melodifestivalens vinnare Loreen! It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find our way. Are you with me? You stuck on me like a